2013 firar Landskrona 600 år. Det ska vi fira. Välkommen, du är bjuden på fest. Svängrum för alla. God jul och gott nytt år önskar Landskrona hem. Vem är du? Vad gör du här? Jag vet vad du har på vinden. Då, jag har ingenting på vinden. Jag har ingenting på vinden alls. Jag såg mössan. Tomtens mössa. Annars berättar jag. Du kan få en kram. En kiska med, va? Okej, jag fixar. Tack, tack. Hej. Hej, farbror Mahmoud. Ja, hej, barnen. Hur är det? Bra. Vet du var Emily är? Emily? Nej. Hon faktiskt skulle vara här idag. Eller skulle ha varit här igår. Nej, jag vet inte vart hon är faktiskt. Men tomten då? Tomten? Vilken tomte? Jultomten förstås. Jag tycker för Fatima ska prata med Max och Fred. Vet du inte alls var Emily är? Nej, tyvärr. Inte det blixta. Men varför undrar du? Nej, men vet du inte alls var hon är? Nej, sa jag. Om jag visste det, jag skulle inte stå här och stå. Varför vill du veta? Hon har kidnappat tomten! Ja, men vad är detta för trams? Vad håller ni på med egentligen? Kan du berätta, Fatima? Det är sant! Hör. Vad är detta för trams? Men vet du inte alls var Emily bor? Jo, det vet jag. Men jag har hennes adress, men jag tänker inte ge den till dig förrän du säger till mig, vad vill du använda den till? Jag tänkte lyssna för henne. Nej, det ska du inte. Vad gjorde du så för? Jag är trött på att ljuga. Om vi berättar för hela världen vad som händer så kommer vi hitta tomten mycket snabbare. Nej, det kommer vi inte. Ingen kommer att tro på oss. Hade du själv trött på dig? Ja. Kanske. Nej. Bra jobbat, Kalle. Nu har du sett till så att vi inte får någon mer hjälp av Mahmoud. Han kommer säkert skälla för min pappa. Men jag... Nej, kom nu så ska vi hitta tomten.